Ja, Svartviks IF spelar hemma idag borta. Den här matchen var annonserad, den skulle gå på Selånger IP. Men där är lite dåligt med belysning, så det blev hemmanet. Och Carl Bersej, tränare för Svartvik. Idag 6-1 mot förmodat giftigt lag. Selånger har gått bra. Ja. Selånger 2 skulle jag säga då. Och nu har ni vunnit serien. Om ni inte förlorar med 25-0 mot Ånge 2. Och det ska man bli rik på om man spelar. Ja, verkligen. Ja. Nej, men vi sa väl det innan också. Att, eller vi behövde inte säga så mycket. Alla visste vad det betydde, den här matchen. Så att, nej. Det känns jäkligt bra. Vi har ju jobbat för det här sedan i december. Satt målsättning i april att vi ska vinna serien. Sen är det inte matematiskt klart. Men ja, det ser bra ut. Mm. Det är väl kul för serien här att ni gick och torskade mot Timrå. Här i första seriefinalen här. För då levde ju serien ända till nu. Ja, kan man ju tycka som neutral kanske. Ja, ja nej, men absolut. Det har ju varit en bra toppstrid tycker jag. Timrå har hängt med jättebra. Tycker Selånger är skitbra. Alltså. Fantastiskt, ja, de stod upp bra, ja, mot er ändå trots att det blev stora siffror. Ja, och det var likadant sist när vi vann med 7-0 borta. Det var inte alls en, det sa jag ju till dig också. Mm. Inte alls en 7-0 match, utan de spelar ju minst lika bra tänkte jag säga. Men de spelar ju verkligen fotboll, ja, och pressar oss högt och så vidare. Men det är ju det här då. Ni har ju Kristoffer Närkman. Alltså, ni kan släppa in 3 mål, så jag har 4. Alltså, ja. det måste vara en enorm trygghet. Samtidigt när han inte var med mot Timrå och hemma, då blev det ju torsk. 0 mål, ja, framåt. Precis. Så är det ju. Och sen samtidigt så har vi inte släppt in... Ja, nu var det första målet vi släppte in i höst. Vi släppte in ett mot Timrå också, men det var ett självmål. Så att vi har ju varit extremt bra bakåt också. I princip inte släppt till några målchanser heller i matcherna. Så att... Nej, vi har sett jäkligt kompletta ut i höst skulle jag säga. Ja, och det är väl bästa laget vinner och ni kommer väl att ta med IFK Timrå upp. Och det är kanske fler lag som flyttas upp. Vi vet ju inte hur man tänker på Medelpads fotbollsförbund när det gäller Division 4 och så vidare. Vad som kommer hända om man flyttar upp andra lagen och ja, igen. Nej, precis. Så att, men sämst Division 5 lär det bli i alla fall för er nästa år. Ja, det hoppas jag verkligen. Så det är jäkligt roligt. Det har ju varit mycket strul sista veckorna med lag som har dragits ur, lag som har kommit till spel med inte fullt antal spelare. Och idag hade vi ingen domare när vi skulle börja spela. Så att matchen var ju försenad. Så det förklarar varför vi hann se stora delar av matchen. Vi var på Flicklandskampen innan. Ja, jajamän. Ja. Alltså man... ja. Jag vet inte vart jag vill komma med det, men det har varit mycket strul i alla fall sista veckan. Ja, nu säger Pia att det satt upp på batterier här, så att vi får tacka Carl Bersej för ikväll och för i år. Och ja, önskar lycka till och se om ni kan, ja, det är ju bara en förlust då. Ja, två vi förlorade mot Esvik också matchen efter. Ja, så var det. Ja. Derbyt där, ja. Precis. Men de plockade ihop ganska bra jobb. Ja. Och gjorde en bra match. Esvik är bra, så det är... Ja, 2 torsk, så är det. Ja. En match kvar också. Ja, och det är Ånge 2 och det är, som sagt, blir det inte 0-25 förlust någonting så ja, jag tror ni kan klara det med det också. Ja, precis. Ja. Men det ska vi försöka undvika. Det kan nog bli snarare tvärtom. Ja, lycka till då. Och tack så mycket. Tack för att ni kom. Ja. Tack.